När jag var jag liten tänkte så här... på... Ja, varsågod. Nej, nej. Vad skulle du säga? Nej, det var ingenting. 4:e apet här, Hans. Du ska se att vi löser det här, Lars-Erik. Karende kommer börja tjafsa. Han kommer hota med att ta med hela Amerika-organisationen om bonuserna sänks. Gör han väl alltid hota med det. Ringer du de andra? Hur gick det med dig, Lars? Jo, jag klämde dörren i fingret. I dörren. Jag klämde fingret i dörren. Nej, jag menar jag också. Nej. Helena? Ja. Hälsa henne så gott. Det ska jag. Det hettar till lite. Mm. Vi får se vart allt pekar. Jag tänker inte uttala mig om det här. Det får du sköta så länge. And according to this, extending our bonus program will cost us 800 million Swedish kronor. Then the cap was removed? Yeah. Who would believe the stock market would double in value? At any rate, the bulk of these 800 million Swedish kronor in bonuses are slated for Karendi's people in the US. That's a hell of a lot of money. Let them take legal action. This isn't the United States. At least not yet it isn't. The agreements of these bonuses are legally binding, so they would easily win in court. That is, if they will agree to it. Well, we'll take it up at the board meeting. Thank you, Will. Han är bra, han, Will. Har du funderat på mitt förslag? Vilket förslag? Lars-Erik. Det där har vi pratat om. Jag trodde jag var tydlig. Nej, han sitter kvar. Jag vill inte att du pratar mer om det här. Kom nu, Bengt. Nu är det styrelsemöte. Lars Ramqvist får avgå och istället föreslås Bengt Braun. Sen kan jag läsa citat i protokollet. Ersättning i dessa två program kan komma att uppgå till betydande belopp. Varför nämndes inte de 800 miljoner kronor som det faktiskt handlade om? De nämndes på mötet. Men varför är det inte upptaget i protokollet? Ja, det kan jag inte svara på. Var och en fick lämna sin synpunkt inför protokollet. Det kanske har försvunnit vid remissomgången. Så alla styrelsemedlemmar var medvetna om att beloppet var 800 miljoner? Ja, absolut. Hade du vid den här tidpunkten någon uppfattning om hur stort utfallet var på respektive bonusprogram? Nej, det kommer jag inte ihåg. Var takfrågan aktuell? Det minns jag inte. Var frågan upp överhuvudtaget i styrelsen diskussionsvis? Även om det inte står någonting om närmare hur det skulle lösas? Det tror jag inte. Jag har inget minne av det.